Ni måste väl köpa en biljett till vårat 200, 3, 4, 20 års jubileum. 30 september 2017. Biljetten kostar 250 spänn. Finns 230 stycken. Det finns kvar. Sommaren har stannat upp lite. Folk har varit vid badstranden och käkat sand. Så att det finns biljetter kvar. Inte så jättemånga. Typ 100. Vi kommer att ha en trummässa. Där det kommer att bli lite små montrar ifrån DV, Tama, Pearl, Gretsch, Yamaha, Mapex, Siljan kommer att vara där, Vincent kommer att vara där. Det kommer att finnas ja, massor med trumgrejer man kan gå och titta på. Man kan prata med oss, man kan prata med representanter från märkena. Vi kommer även att ha trumkliniks. Då sitter man inne i en biosalong med en stor scen. Och där kommer vi att ha kliniks med Morgan Ågren, George Colayas, Aron Mellergård från Dirty Loops, Peter Wildwer och en fantastiskt grym engelsman som heter Richard Spaven. Så att köp biljetten på en hemsida och läs artikeltexten noga. Det går inte att ta bort frakten på en vara i webbshoppen. Så att när ni beställer den, om ni bara köper den här, så kommer det bli 69 kronor i frakt. Men den drar vi bort sen. Så att den kommer tillbaks in på ert kort eller blir inte med på fakturan. Så frakten betalar ni givetvis inte någon frakt, nej. Så att kolla det. Beställer ni andra grejer så blir det frakt som vanligt. Och fraktfritt över 2000 och så vidare. Så köp biljett till vårt 20-årsjubileum 30 september 2017 i Forshaga Folkets hus. Det kommer att bli råfränt.